på Vadlingsande. Det är här resan mot Hisingen börjar. Ja, längre än så här kom jag inte just nu. Jävla pustesång. Ibland är täckningen skit. Några hundra meter i alla fall. Yes, skam den som jag säger. Vi kommer i alla fall iväg. Älvstranden upp på väg mot The Green Island. Den vägen upp ska jag ta på den bron. Så får vi se vilken bro jag tar hem. Eller båt. Eller gå. Eller om jag stannar på Hisingen. Hisingen. Göta älv. Fuck. Kröken, passande namn. Där framme ser man någonting som då ska föreställa ett berg. Där uppe är de unika som inte jag har. Och det är dagens mål faktiskt. Även om man inte har sagt så mycket om det. Och jag undrar just, vad fan är alla backar? Här var de. Turbozon. Jag ska in upp på väg över berget här. Jag är säkert något jävla vattentorn. Det kanske inte är något vattentorn. Det stod utsiktsplats på kartan. Så att det kan jag vara både och. Äntligen lite mulle i alla fall. Ja, så gemütligt. Fåglarna sjunger. Bikur på hobbit här. Inne i mitt. Sonenborg på berget med utsikt över den fina delen av Göteborg. Borgen är alltså då markerat som monument. Det är alltså en bunker i betong, klottrad med ölburkar runt. Men det är också ett monument. Här är det fan i mig kaffedags. Så, jag hittar en jättebra genväg ner. Sen kommer en jävla tygbit och trasslar in sig i kedjan. Ständiga äventyr. Det är liksom ett gäng zoner här som jag inte har tagit uppe i Lumbe i Svartedalen. Jag har ingen bra förklaring på varför det blev så. Det har blivit så genom åren. Det kanske inte är värt att vara här så mycket. Jag vet inte. Alltså nu fattar jag varför man inte tar zoner här. Det är ett jävla villaträsk. Alltså ge mig ett riktigt träsk any day of the week. Papatai. Synd att det var stängt. Annars hade man kunnat luncha här. Högrevsburgare är en sån klassisk thailändsk delikatess. Väg från zonen långben. Kommer en sån där lång raka igen här. Och jävlar, jag kan inte växla med på en hand. Jag kan inte köra på ettan heller. Jaja. Så här går inte. På försök. Så. Det är lite kamerarbete där. Avancerat. Fan, ska behöva växla igen. Hej. Alltid leta stigar. Nu ska jag upp på det här berget här. Och in bakom ett litet garage. Hoppas jag att den leder rätt. Vi får se när vi kommer upp. Ja, en liten fågel. Ja, den försvann. Ser väldigt lovande ut. Jag tror att jag är klockrent rätt i prick. Det är nästan cykelbart. Vi följer stigen. Turfare brukar vara duktiga på att bygga stigen. Eller... det skakar för mycket. Jag skiter i det här. Ja, den här zonen heter alltså jättestenen. Det finns ingen jättesten. Det är bara hällmark. Men då blev det läge för en liten kaffe. Här uppe vid jättestenen som inte är en sten. Som Hans Bersa hade, men inte har. Ja, jag har två zoner kvar på mitt zone goal-grej. Och sen ska jag ta Älvsborgsbron och Röda stenvägen hem. Alternativt Majerna då. Så rutinerat, fruktansvärt rutinerat utom hur jag stänger av kameran. Jag får klippa.
eketräbussen. Hur kan jag inte ha tagit den här zonen? Måste vara en av de mest tagna på Hisingen. Ja, det är väl för att jag aldrig är här kanske. Kan ju vara det. Ja, jag har ju tänkt helt fel. Min sista zon tar mig ju närmare vanliga Hisingsbro. Så det är dit jag ska. Nu är jag vid ljuvliga Volvo. Då ska vi bara hitta en väg runt Volvo. Så. För den sista unika på denna runda. Som jag vet om. Här är ju då den sista zonen någonstans. Med det lite för vilseledande lamnet. Kryddgården. Vänta nu. Jag tror att jag ser en kryddgård här framme. Otroligt bökigt. Och hålla allting på en gång. Jag måste skaffa mera grejer. Nej, det var ingen kryddgård. Det var en parkeringsplats. Där är något som liknar blomjord i alla fall. Okej. Var är kryddgården då? Ja. Nej. Ska vi se. Kryddgården är... Nej, jag har missat den totalt. Ja. Här var alltså kryddgården. En gräsmatta. Nu är kastongerna för gulsvart. Från första sparken till sista visslingen. Vi är inte från Göteborg. Vi är inte från Göteborg. Vi är inte från Göteborg. Vi är från Hisingen. Och i princip här, Maja. Princip. Fin by. Mycket turister. Som undrar vad jag gör. That's what they do. Wonder, wonder you fools. Det är liksom alltid gött att titta tillbaka och se det. Jag var där. Nu är jag tillbaka på Älvstranden förstås. Och där är Holsbergs rostiga granar. Och där är Ramberget bakom. Där var jag långt upp på Tällskotta. Så nästan där uppe bakom Lindholmen var jag också. Det är gött. Men nu är det bara Manhattan och hem. Var det sista sträckan hem då? Det är det bara Göteborgs gatvig. Innan kvällslivet har vaknat upp. Det är väldigt stillsam lördag. Alla jag badar i väntan på krogarna ska öppna. Och vi tar väl som vanligt och avrundar med vadlingsand. Taking sand.